Ibland är det saker som man inte förstår. Jag förstår inte att ingen har köpt det här kittet. Premier Series. Lönset. Lackad sparkle. Jag kan tänka mig att problemet är att det är sjukt svårt att på något sätt ta kort på det så att man ser hur fantastiskt coolt det är. ...22... ...12, 16... Dyngfräsigt, låter hur bra som helst. Det här har stått här ett tag så att det är ju lite provspelat, så därför har vi gjort ett superdunder bursting yeah price på det. Så kolla hemsidan slagverkskompaniet.se så kan ni ju se pris på exakt det här exemplaret. Riktigt coolt. Coolt, bra, toppen, bra pris, allt bra, köp, tack.